Jag ber om ursäkt redan nu. Faktiskt. Det är hans fel. Jag har valt det här. Välkomna till VSK Spela. Det är jag som är Lenny. Han som är Gassi. Ja, som är Gassi. Och vi tänkte, varför inte spela ett bra spel? Sen fick Gassi välja spel. Ja, och då blev det Maze Action till PlayStation 2. Den här framsidan, fantastiskt ful. Vänta bara tills du ser spelet, jag har ju spelat det här innan. Age Tech och Big Ben Interactive, de här välkända spelutvecklarna. Och sen har vi ju D3 Publisher som är publisher. Mm. Och D3 är väl kanske inte kända för att vara de som släpper de absolut bästa spelen. Nej, det är väl understatement. Nära på i varje fall. Det är väl mer ett mirakel om de har släppt något spel som går att spela. Snarare. Ja, men den är vibrationsfunktionskompatibelt. Ja, bra. Det är väl typ alla. Analogspak går också att använda. Ja, det var snällt av dem. Sen om det är... Alltså den här framsidan. Alltså... Att få omslaget att se ut som lågbudgetutgåvan när det är originalutgåvan. Det krävs artistiskt kännedom för det hela. Alla de dåliga Photoshop-effekterna på en gång. Finns det lensflare? Nej. Ja, tyvärr. Jag har inte kast nog. Nej. Ja. När jag var liten så spelade jag ju jätteofta ett sån här labyrintspel till Atari 2600 som jag älskade. Mm. Var det bättre? Det var bättre. Det var ja. Och det var bara en labyrint som man var två prickar och sprang kring så. Ja. Nej men jag, alltså när jag ser själva omslaget, själva förpackningen så tror jag det. Här är ju bilden som är för omslaget, nu ser ni ordentligt. Ja, 2003 lyckas någon att göra den här bilden. Men det här lär ju ha varit i de på en 600-scen i Japan. De lågprisspelen. Det får man väl hoppas. Jag bara tar story här. Nej, vi ska ju spela mot varandra, eller? Eller ska vi? Ska vi inte? Ska vi? Nej, jag vet. Nej, ja, du får bestämma. Jag tar story bara för att man ska se ordentligt. Lee Barak. Från USA. Hobby swimming. Det är en bra hobby. Varför inte? Third ever Hero Academy Final Examination. Han är alltså en master. I give a Academy rules, only one of you will be graduating. This is the time-honored tradition which I myself have also taken part. Det står i manualen att om Lee Barak, his large profile makes him an easy target to hit. Ja. Kanske det är över snabbt. Det verkar bara finnas fyra gubbar att välja mellan. Ja. Hur går det för dig? Ja, jag kan skjuta nu i alla fall. Du har hittat var du är någonstans på raden. Du är röd där uppe till höger. Ni ska alltså leta upp de här tre nycklarna för att kunna ta er ut. Ja, det är fantastiskt gameplay. Trycker du uppåt på framåt så springer du. Ja, typ. Ja, springer kanske ett starkt då, men det är ungefärligt vad vi försöker uppnå. Det kanske är lite traps det står just nu. Men du kommer igenom dem. Oskad. Oj, oj, oj.
Upp, upp, upp. Ah, vadå? Nu tappade du en nyckel. Vad? Det skjuter ju inte på gubben ju. Oh, what? Det blir action. Ah, för helvete. Upp med dig, gubba jävel. Och snor nycklen. Hon har 3 nycklar. Allihopa är samma färg. Det är tydligen det man ska ha för att ta sig ut. Och där planterar du nycklarna, ja. Det blir ingen vinst för dig här i denna examination. Ja, det var det värsta spelet jag var. Ja, det finns på en skiva. Det är fantastiskt. Ja, du får, ska det vara längre video för du spela för att lägga. Det kan du få titta i manual. Ja, tack. Bra val, Stefan. Tack. Ja. Ja, lägg märke till att det är Stefan själv som har valt spelet. Jag har absolut ingenting med detta att göra. Se det som en varning till alla som samlar på PlayStation 2-spel. Kanske finns vissa spel man inte ska ha med i samlingen. Håller man inne L1 eller R1 och trycker åt sidan så strafar gubben. Varför kunde han inte bara strafa om man tryckte det från första början? Lite så känner jag. Ja, det finns många. Bra kommandon här. Story mode. Ja, helt så skjuter man. Ja, det vet jag. Så de här examineras från den här akademin här genom att samla nycklar i en korridor. Världens bästa. Okej, där var man hoppa. Nu ska vi se. Hoppa framåt. Nej, inte huka. Jag har det. Så. Jag tänkte att det bara var mållinje i mattan. aj. Jag har en sån på mig också. Upp. Skjut. Ja, alltså. Nej. Hon kan inte göra så mot mig. Jag vet inte hur hon är. Vilken knapp slåss man på liksom. Ganska farligt. Farlig korridor. Jag kommer aldrig hinna ikapp henne. Nose. Åh! Nej, så blir hon odödlig där ett tag. Jäkla rocket launcher har ni ju. Alltså det är påfrestande att se dig spela också. Ah, hon har ihjäl mig. Hon har jävla fotskapen hela tiden. Jag får ta en genväg bort till henne. Ja, hon har ju 3 nycklar men hon har inte alla samma färg. Hon verkar bry sig. Nej. Hon bitchlade upp mig. Du står där och vittar med kniv i luften och hon bara... Nej. Det är som det där som ska bli odödlig en stund där och det blir... Kallas för datorfusk. Kallas det. Såg du? Jag har lärt mig att man vänder sig snabbt. Nu har den där mycket på. Då har... Fan. Nej, så nu la ner den som kan ta den goa. Oj, spänningen. Nej du, så lätt kommer du inte undan.
Hur många skott har ni i den här bössan? Det var det sista faktiskt. Åh. Nej, hon måste väl ta sig mot mig nu tror jag. Vad är liksom, var är det man ska med de här nycklarna? Jag vet inte vad jag frågar, jag bryr mig inte. Nej, inte gör så. Nej, inte gå in där. Ja. Det är slut nu, Lady. Är du riktigt säker? Ja. Det är över, det blev förlåt allihopa. Hej då. It's about the best you can do. Ja, tyvärr. Det är det bästa jag kan göra. Åh. Oh. Det är inte ens värt att få i ett cornflakes-paket. Nej, det får vara det.